håll. Nej. Oj, jävlar, kolla. Men kom ihåg att kolla på mig också, för ni kollar på mig. Jag har redan börjat filma, jag vet inte varför. Tyst nu. Rebecka. Spelar du in? Vem ser ni? Haha! Är det jävla skitstövel som har på mobilen? Förstör ju hela filmen. Det är säkert du också. Det är säkert jag, fuck. Hur tycker ni att det går? Hur tycker ni att det går hittills i våran film? Det går jättebra! Är ni nöjda med resultatet? Kommer lite för sent idag, Rebecka? Det är lite sent. Hur kommer det så bra, Rebecka? Är du tillbaka eller? Nej. Nej, det är jag. Det är kul med Anton. Lite kul. Ja, inte sådär. Och du då, Julia, känner du om filmen? Helvete. Känner mig inte bra. Det här går upp på Instagram, vet du. Vad fan är min havremjölk? Min mage. Ska ni inte säga ägg i mage? Filmar du? Är Cornflex nyttigt? Ja. Men du säger du tycker inte. Det är majs, okej? Okay. Det är majs, så. Alltså, jag har mycket anledning typ galen. Storilla näsan, jag har faktiskt torrnäsan. Visst är det torrnäsan? Jag tror inte att hon var så jävla lack egentligen. Vänta. Alltså jag är så jävla trött, jag måste käka något. Ja, det ska jag nog kanske. Jag vill inte. Jag käk. Tja. Nej, du ska inte säga hej än. Hon måste säga hej. Säg hej. Kommer sådär. Sitter han och äter så ser man att han går. Den är för ljus, tror jag. Det är för, mot ljuset som kämpar med ljuset här så det blir så dyrt. Så ta något jävla tycke och bara...